jag la ut på min snap och bad om lite frågor. Så jag har valt ut tre frågor som jag ska svara på. Första frågan är du intresserad av någon? Nej. Ja, eller det beror på hur man tänker. Vad menas med intresserad? Jag är inte kär i någon, jag har inte en flickvän. Jag är singel, jag dejtar inte någon som det är just nu. Där finns personer som man snackar med som man kan tänka på. Men inget mer än så liksom. Nästa fråga är, vad har du för framtidsplaner? Jag har en dröm om att flytta till Stockholm inom liksom så 15 år kanske. Det är en stor dröm jag har och jag har haft en länge att jag vill flytta till Stockholm. En annan dröm jag har är att jag vill kunna leva på entreprenörskap. Leva på företag som jag driver och utvecklar. Leva på mina sociala medier, föreläsningar, klädmärke. Hela den biten, det är väl det jag har som framtidsplan just nu. Sen trivs jag väldigt bra i det stadiet jag är i nu. Det är ingenting jag kommer att stressa fram. Jag har ett bra jobb. Jag har precis köpt